32, Linda del Tari and Song Tävling med 8 deltagare. Så har vi 8 deltagare. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så, i vilken ordning deltagare ska sjunga avgörs genom lottning. Linda vill inte sjunga bland de tre första. Så han vill inte där, han vill inte där. Hon vill inte där, inte han. Hon. Hur stor är chansen att hon får sin ansökan uppfylld? Nej, önskan inte ansökan, önskan uppfylld. Då har vi sannolikheten att större än tredje plats i alla fall. Så har vi fjärde där, 5, 6, 7, 8. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5 av 8 platser.